eftersom att Tengel är ond. Men i alla fall, att det finns en son till Tengel i Norge och det var Gine Grymme. Han är inte på festen. Nej, för han är ond. Så han är ond, så han kommer upp på listan över farliga killar. Mm. Och Kristian som är hans son. Kristian är sonen. Mm. Som sedan 45 år efter han födelse får en lilla syster som då är Dida. Och det är väl, alltså jag tycker det här är... Om vi säger så här, jag älskar den här boken väldigt mycket. Men första delen av boken, där är ju saker vi vet. Vi vet Tengelding och så, vi vet hur det står. Vi får en del bra reveals. Men det är nu, från och med att vi börjar gå bakåt från Tengelding och Gode, som de här riktigt, enligt mig, välskrivna styckena kommer. Som skulle göra sig så bra i en tv-serie. Det här till exempel när de börjar nyssa tillbaka Kristians historia och Kristian liksom såhär, dalen, tiden, allt är levande igen. Allt han mindes berättade han, men han märkte inte längre att han är stor lyssnare för han upplevde onda på nytt. Och så blir det sån här dags intoning och så är man i dalen. Det här är som gjort för en tv-serie. Ja. Och det märks att Margit verkligen lägger mycket krut på att beskriva den här nya delen av sagan får berätta. För att, jag vet inte, eller är det bara jag? Vad tycker ni? Tuta om ni håller med mig. Varför jag inte? Så att vi sitter jättenära mikrofonen. Ja, det är sant. Mm. Tutan låter förmodligen fruktansvärt i podden. Ja. Och vi förstår ju att Gil är ett riktigt monster. Och vi får reda på att Dida är Kristians syster. Och det här är intressant för att vet de drabbade och utvalda som har dött att Dida, vem Dida är? Det känns inte som någonting som tyder på att de vet det. Varför tror ni inte Dida har sagt någonting om vem hon är? Överhuvudtaget. Hon inte pratar om sitt trauma. Det är det. Men hon kanske känner att det har definierat henne så mycket att hon inte vågar berätta. Jag tycker att det är väldigt luddigt i alla fall. Ja, men den förklaringen köper jag. Det kanske är så här att hon vill liksom utföra saker men inte bara liksom du som är släkt med Tengel under på det här sättet. Men hon kanske har sagt delar då. Jag är i det andra släktledet eller tredje släktledet. Och sådär. Alltså hur gammal hon är ungefär att de har uppfattat om det, för de vet ju att hon är äldst av dem. Det känns ju överlag som att isfolkets drabbade utvalda skara inte kommunicerar så mycket om såhär vart de har varit och vem, det känns som att, ja välkommen isfolkets skara, ja men vilka är ni? Vi heter det här, ja vad hemskt, och de, vi frågar inte. Men ni vet ju allting om min historia, för ni har sett mig från, typ Heike till exempel, ni har följt mig från jag föddes tills att jag dog. Ja, det är en annan sak. Det är så fort någon börjar berätta någonting så börjar Trond gnälla. Vet inte vad det är till mig. Jag dog en gång. Jag tycker André skiner här också när han fyller i detaljer. Ja, här märks ju hans släktforskarnärv så otroligt mycket. Ja, vi får reda på att Tengel Onde var 34 när han var i källorna. Och att vi får också reda på att det absolut inte fanns några andra barn än Vintersorg och Gilen Grymme. Mm. En i Tarangai, en i Norge. Ja. Och nu kommer vi in på Didas historia. För de andra räknas inte dit. Nej. Nej, de som var födda innan. Jättekonstigt. Ja, de gick inte påverka med arvet för att de hade redan kommit undan. Ja. Och vilka var det? Ja! Fanfiction! Ja. Fanfiction! Barnen som klarade sig undan förbannelsen. Genghis Khan. Ja. Nej, eller? Mm. Kanske? Eller någon annans förfäder. Men nu kommer vi in i Didas historia. Ja, och då måste vi nämna Tengel den ondes lilla skitiga hus som han hänger i hur länge som helst. Han bara, ah, nu har jag liksom blivit den ondaste makten i hela världen och bara, ah, så här. Och så Alrun och bara, ah, vilket fint hus du har. Och Tengel den onde bara, ah. Ja. Ja, det känns ju här som att, varför bor han så jävligt? Vill han bo så jävligt? Nej, men det är väl Alrunan som du får reda på att den har hållit kvar den här. Ja, men att den har hållit kvar den med en sak. Men att, varför bor han i så skitigt hus? Och vad sysslar han med? Ja, om man håller hela dalen i ett järngrepp och han ändå...
Om någon hela dagen är järngrepp, alla vet vem man är och han är den onda makten och han styr dem. Varför tvingar de inte att bygga ett bättre hus? Det kanske var det finaste huset hela dagen. Vi får ingen beskrivning om något annat hus. Ja, och gud. Åh, den här dalen. Så... Mamma hade bara granriskorg. Jag blir så deppig av den här dalen. Den ger mig alltså stark klaustrofobi. Ja. Ja. Men Didas historia, kan du dra den? Den är jättejobbig. Ja, Didas.